och be om ursäkt för att jag ser ut som att jag har blivit väckt 10-6 de senaste dagarna. Ja, nu kan du få fortsätta prata om dig. Vi fick ju då ett önskemål av ett fan att vi skulle videoblogga, så vi tänkte så här, sure. Du kanske, vi kan ju liksom så uppdatera, det har varit stört dålig uppdatering, så vi kan ju liksom typ uppdatera er kanske om vad vi gör de dagarna. Ja, jag jobbar på en kyrkogård, eller en begravningsplats är det, för det finns ingen kyrka där. Men, och jag krattar löv. Sen sover jag när jag kommer hem. Sen brukar jag träffa Lisa. Mm. Ja. Jag sover också väldigt mycket på, till liksom så här 12. Ett. Nej, inte ett. Och sen så... Men det är faktiskt kul. Nej, men sen så brukar jag träffa folk. Idag träffar jag Oshi. Så jag köpte bland annat de här skorna från Vagabond, 400 kronor. Sen så ja, men imorgon ska jag träffa Ulrika, Frida kanske med Mange förhoppningsvis. Och på kvällen kanske vi ska träffa Örby-tjejer om de kan. Ja. På kvällen kanske vi ska träffa Örby-tjejer om de kan. Jag kör det kommer. Sen ska jag hämta upp pengar. Ja, that's it. That's pretty much it. Och sen så tänkte vi så här, eftersom det är bröllopstider och sådär, så tänkte vi att vi kan ju faktiskt liksom så här prata lite om bröllopet. Ja, precis. Jag är fett trött på det här jävla bröllopet. Det, från början var det lite gulligt och det var kul och det var liksom Love Stockholm, oh. Nu är jag trött på det. Varför? Därför att jag tycker att de överdriver. Och jag tror inte jag är ensam om att tycka att de överdriver. Nej. För att ingen bryr sig så jävla mycket som typ media gör. Förutom typ kanske någon tant någonstans. Ja. Alltså jag tycker så här. Typ så här. Jag tycker det är fett, jag tycker det är gulligt att liksom de, jag tycker de är söta. Men sen så kan, alltså de slår ju verkligen till stort alltså. Ja. Det gör de. Och det här med att kungen ska leda Victoria till Daniel, vad tycker du om det? Jag ger blanka fan i det. Vad tycker du? Jag tycker att de kan göra vad fan de vill faktiskt. Så här, jag läste en intervju med Lars Ohly. Och han bara, det är för jävligt bla bla bla. Fan. Det är för jävligt att de ska göra sådär bla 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 bla. Det tycker jag märker. Förlåt. Alltså. Nej men alltså sorry. Jag tycker det är så här. Hon har ändå valt en man av folket. Och hon kan fan få välja hur hennes bröllop ska se ut själv. Jag skulle vilja hur mitt bröllop skulle se ut. Och sen så kan man ju det här av jämlikhet, symbol för Sverige, bla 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 bla. Men who gives a shit, faktiskt. Faktiskt. Och där tror jag att ni har slutat lyssna. Ja. Men ha det bra. Detsamma.